Hejsan, hejsan! I det här videoinlägget idag så tänkte jag att jag skulle göra en liten haul. Jag har precis vad heter, kommit innanför dörren för jag har varit och vet jag, handlat lite på Lindex och inne på Åhléns lite grann. Och sen så har jag varit då och lämnat killen som ska vad heter det, träna idag. Jag hoppas att ni ser mig bra. Om jag sätter mig så då. Ja, så att då var jag inne på vad heter det, Åhléns. Jag är lite shopp. Sugen, som ni kanske märker. Det är väldigt svårt med det här med, ja, med ekonomin och lite sånt där. Men som sagt, vad heter, när man får sin lön så vill man jättegärna gå och storshoppa. Men det är inte enkelt helt enkelt. Så att, ja. Men så är det i alla fall. Så nu tänkte jag visa lite några produkter som jag hade köpt idag. Visst, det är inte så jättemånga så det är lika bra att vi kör igång på en gång. Vi kan då börja inne på vad heter det, Lindex där. Köpte jag bara en grej och det är alltså en ny foundation som jag vet att har köpt som alla också har pratat om. Det är från Isadora, den här Wake Up med solskyddsfaktor 20. Det ser ut så här. Och det här är då min, vet du, till för min hud om man säger så, med nyans och så. Så det här är 2 sand. Och den här ska faktiskt bli jätteintressant att testa. Jag testade inne i butiken lite grann här. En del säger man ska testa på handen. Bullshit säger jag. Det stämmer absolut inte. Det är meningen att man ska testa här, har jag fått höra. Så att den här testade jag. Och det här var definitivt min färg. Och det ska verkligen bli kul att börja använda den här. Tycker jag. Och många säger att den här, vet du, sitter på väldigt bra. Och ja. Så vi får se hur den sitter på mig. Kanske ser för jävligt ut. Eller vem vet. Jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Men ja, den så här i alla fall. Och sen inne på, vet du det, Åhléns köpte jag bara 2 stycken grejer. Jag var inne på fler grejer. Men som sagt, nu får jag inte min lön eftersom 2 veckor. Så det är bara att hålla ut då. Så köpte jag 100 stycken häftigt. För att det är nämligen så här att min vettere kille, han ska, vad heter det, sätta upp en färgstaflagga inne på sitt kontor som han gärna vill ha upp. Så då var jag så snäll så jag köpte så häftigt till honom. Och sen då äntligen så ska jag börja använda den här från Fit Me Anti-Shine Stick. Alltså ni, jag tror att de flesta vet att det här är nytt från Fit Me. Och det här behete fick jag också hjälp av. Och det här är alltså Ivory 115. Det är alltså min, ja, hudton. Hudfärg eller vad man ska säga. Jag har så svårt för det där. Ja, men den här ska faktiskt bli väldigt intressant att testa. Många säger att den sitter på väldigt bra. Och ja, den behete, det går in i huden väldigt bra. Så det här, sån att det rekommenderar hon till mig i alla fall, att man sätter på sig det här och sen så skulle man bara ha ett enkelt solpuder över. Eller vanligt bronzer över. Man skulle liksom inte ha någon kompaktpuder eller någonting. Jag har bara fått höra den här och så ett solpuder fick jag höra idag. Så att, ja, vi får se hur det här sitter på mig idag. Men det här blir inte att använda förrän min andra Fit Me foundation är slut. Som sagt, ja. Ja. Så nu fick jag äntligen ta på det här. Jag skulle gå in och köpa det här inne på Lindex från början. Men det var helt slut där. Så att då fick du bli inne på Åhléns istället då. Ja, men det här var då en liten minihal eller man säger så. Det är liksom bara 3 grejer. Men jag vill ändå visa upp så jag kan fortsätta lägga ut videoinlägg och så. Ja, men nu så, vad heter det, blir det att ta det lite lugnt innan. För att eftermiddag så ska jag köra 2 pass och då blir det ett spinningpass på en halvtimme och så ska jag säga release på en halvtimme. Och för er som inte vet vad vetter release är, det är typ som en vad heter det, stretchpass, man stretchar, man töjer ut helt enkelt sina muskler och det skulle jag verkligen behöva göra. Så vi får se hur det här blir då. Japp. Men hoppas ni är nöjda med den här videon så vet du, hörs vi i nästa video. Och jag vet inte när den kommer upp och jag vet inte vad jag ska prata om då. Men som sagt, jag ska försöka och komma på någonting som jag ska försöka prata om och sådär. Ja, men ni får ha det så bra tills vet du, vi hörs igen. Hej då!